Hejsan. Tjenare. Oj. Det där har många gjort. Det skulle göra. Det är nummer 11 som gör det typ. Vad säger vi om det? Vem har vi framför oss? Soa Kile, 18 år och jag är född uppvuxen här i Göteborg. Vad tänker du sjunga för oss då? Jag tänkte sjunga Firestone av Kygo. Varsågod. Tack. I'm a flame, shot of fire. I'm the dark in need of light. When we touch, you inspire. Feel the change in me tonight. Take me up, take me higher. There's a war not far from here. We can die in desire. We can burn in love tonight. Our hearts alive, fire stone. When they strike, we feel the love. Sparks will fly, they ignite our bones. When they strike, we light up the world. Yeah, we light up the world. Wow. Oj. Idol så är född. Det är en sån jäkla stjärna. Oj, kom hit och ta en guldbiljett. Tack, jag måste få kramas. Tack så mycket. Åh, det här var det roligaste jag har gjort. Ses på slutet. Det är bara början. Det kommer mycket roligt då. Tack så mycket. Ja, tack ska du ha. Det är så bra. Är det bra?